Okej, så i dagens video så kommer jag att visa en festnageldesign. Och jag börjar alltid med ett baslack och då använder jag det här från Depend. Och det målar jag bara på naglarna för att skydda dem och för att få designen att hålla längre. Sen tar jag ett nagellack från Sally Hansen som heter Wild for Violet och målar på det på nageln, eller alla naglar. Men man kan ju använda vilken färg man vill. Det man tycker att matchar bra till kanske det man ska ha på sig eller bara någon färg som man tycker är fin. Sen använder jag nagelklistermärken från Depend för att få själva som diamanterna på naglarna. Om man inte har sådana klistermärken så kan man ju använda vanliga nageldiamanter istället. Men jag klistrar bara på det här klistermärket på nageln så det är väldigt smidigt att använda just klistermärken. Och efter det så tar jag det här topplacket från Essence, jag vet inte hur man uttalar det men jag säger så. Och så målar jag på det på alla naglar. Sen för att få designen att bli lite extra och lite mer speciell så använder jag ett matt topplack från Depend. Det här är mitt favorita mest... Hur säger man? Det är matta nagellack som jag tycker om bäst, helt enkelt. Och det målar jag på delen ovanför nagelklistermärket för att den delen ska bli matt och sen så är andra hälften av nageln glansig. Men de naglarna som bara är helfärgade lämnar jag glansiga, så det är bara de som har diamanter som man gör halva matt. Så här blev då den färdiga designen och jag tycker att den här blev väldigt snygg även fast den är väldigt lätt. Så ja, det var allt för den här videon. Hej då!